Förutmjukelser. Lagöverträdelser. För att bespara Frankrike det ödet. Republikens bästa kräver att vi är samvetslösa. Skurken och förrädaren Danton måste åtnjuta privilegiet av extraordinär amnesti. Så man mår illa vid blotta tanken på detta evinnerliga offentliga slaktande. Ni för det här landet till ruinens brant med återverkningar i 500 år framåt. Nationens bästa är min enda lag, och där har du mitt svar på era skymfer.